jag kan säga, jag begrepar inte på det. Jag förstod det inte. Alltså det är ju meningen att man ska bli mjuk och lugn och avslappnad. Jag kan säga, jag har inte varit så stressad i hela min liv. Jag var som en fjolsträng. Det började med att man fick en morgonrock. En tjock, fin, jävla vit, fin morgonrock fick man. Men det var ingen som talade om man skulle vara naken under. Vi hade köpt något som heter romantisk paket. Vi fattar, det är vad han är. Hur gulligt detta var. De hade ordnat fint. Det var sånt, ett badkar och det var sånt, ett dubbelbad och det. Det var skum. Och det skumma och skumma. Det var sånt här doftljus. De doftar och doftar och doftar. Det var musik. Och det var champagne. Och det satt jag och min fru. Och glodde på varandra. Ja, vi kunde inte göra något. Där blev man sugen på göka, men det fick man inte. De kunde komma in här som helst. Nej, det ska jag göra jobb. Jag fick peelingkräm på händerna. Peelingkräm. Jag kunde lägga mig att ha ett nollans samband. Så den även en hink med spyrer, den var fan kladdig i veckan. Men de hade ordnat och mysigt ändå, för de här, det var sånt. Vi hade fått varsin en bilstol då. Vi satt där med en bilstol i ett rum då. Jag hade ansiktsmask och peelingkräm. Och det enda jag satt och tänkte var, glipa morgonrocken, glipa morgonrocken.